on, on, on. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Mage. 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 Botten. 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 På. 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 Klocka. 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 Brun. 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 Fröken. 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 Hoppa. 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 Ung. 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 Av. Av. Ring upp. Ring upp. Mage. Mage. Botten. Botten. På. På. Klocka. Klocka. Brun. Brun. Fröken. Fröken. Hoppa. Hoppa. Ung. Ung. Anka. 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 Klassrum. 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 Passera. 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 Elefant. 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 Elefant.
Tillbaka. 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 Ton. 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 Rädsla. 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 Svår. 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 Bok. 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 Peppar. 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 Anka. Anka. Klassrum. Klassrum. Passera. Passera. Elefant. Elefant. Tillbaka. Tillbaka. Ton. Ton. Rädsla. Rädsla. Svår. Svår. Bok. Bok. Peppar. Peppar. Groda. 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 Tvätta. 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 Mygga. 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 Stolthet. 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 Växa. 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 Torr. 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 Grå. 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 Kontanter. Kontanter. Kontanter.
Kontanter. Cykel. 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 Ensam. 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 Groda. Groda. Tvätta. Tvätta. Mygga. Mygga. Stolthet. Stolthet. Växa. Växa. Torr. Torr. Grå. Grå. Kontanter. Kontanter. Cykel. Cykel. Ensam. Ensam. Lära. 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 Socker. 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 Minne. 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 Skog. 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 Delfin. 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 Dyr. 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 Blå. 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 Dun. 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 Kjol. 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 Spela. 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 Lära. Lära. Socker. Socker. Minne. Minne.
Skog. Skog. Delfin. Delfin. Dyr. Dyr. Blå. Blå. Dun. Dun. Kjol. Kjol. Spela. Spela. Skjorta. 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 Vän. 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 Tacka. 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 Fattig. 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 Godis. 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 Dryck. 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 Sluta. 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 Lögn. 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 Kanin. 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 Kvinna. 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 Skjorta. Skjorta. Vän. Vän. Tacka. Tacka. Fattig. Fattig. Godis. Godis. Dryck. Dryck. Sluta. Sluta. Lögn. Lögn. Kanin. Kanin. Kvinna. Kvinna. Kniv.
kniv, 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 stövlar, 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 stövlar. Växla, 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 fängelse, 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 fängelse. Fånga, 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 näsa, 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 näsa. Baka, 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 snabbt, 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 snabbt. Tandläkare, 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 tandläkare. Armbåge, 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 armbåge. Kniv, kniv, stövlar, stövlar, växla, växla, fängelse, fängelse. Fånga, fånga, näsa, näsa, baka, baka, snabbt, snabbt. Tandläkare, tandläkare, armbåge, armbåge, mun, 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 mun. Strumpor, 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 tå, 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 tå. Hud, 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 hud,
Leende. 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 Öra. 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 Tärningar. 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 Äta. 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 Dotter. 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 Arg. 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 Mun. Mun. Strumpor. Strumpor. Tå. Tå. Hud. Hud. Leende. Leende. Öra. Öra. Tärningar. Tärningar. Äta. Äta. Dotter. Dotter. Arg. Arg. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Anlända. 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 Stark. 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 Skede. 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 Fabrik. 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 Kock. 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 Göra. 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 Ledsen. Ledsen. Ledsen.
Ledsen. Galen. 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 Ärta. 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 Lära sig. Lära sig. Anlända. Anlända. Stark. Stark. Skede. Skede. Fabrik. Fabrik. Kock. Kock. Göra. Göra. Ledsen. Ledsen. Galen. Galen. Ärta. Ärta. Nacke. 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 Kyckling. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tror. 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 Simma. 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 Studerande. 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 Bra. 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 Enorm. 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 Ge. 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 Lektion. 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 Nacke. Nacke. Kyckling. Kyckling. Tvärs över. Tvärs över.
Tror. Tror. Simma. Simma. Studerande. Studerande. Bra. Bra. Enorm. Enorm. Ge. Ge. Lektion. Lektion. Stor. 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 Farbror. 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 Lyssna. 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 Bakom. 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 Besök. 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 Skrivbord. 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 Ursäkt. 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 Fläsk. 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 Fråga. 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 Tidigt. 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 Stor. Stor. Farbror. Farbror. Lyssna. Lyssna. Bakom. Bakom. Besök. Besök. Skrivbord. Skrivbord. Ursäkt. Ursäkt. Fläsk. Fläsk. Fråga. Fråga. Tidigt. Tidigt. Mot.
mot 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 mode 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 linjal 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 hata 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 byxor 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 gråta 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 potatis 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 svart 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 hitta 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 runda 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 mot mot mode mode linjal linjal hata hata byxor byxor gråta gråta potatis potatis svart svart hitta hitta runda runda får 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 både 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 farfar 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 promenad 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 promenad
Köpa. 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 Ägg. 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 Smutsig. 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 Smörgås. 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 Komma. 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 Prova. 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 Får. Får. Både. Både. Farfar. Farfar. Promenad. Promenad. Köpa. Köpa. Ägg. Ägg. Smutsig. Smutsig. Smörgås. Smörgås. Komma. Komma. Prova. Prova. Glädje. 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 Tala. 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 Långsam. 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 Blod. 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 Bröst. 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 Sväng. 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 Närvarande. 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 Innan. Innan. Innan.
Innan. Mus. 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 Hjälp. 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 Glädje. Glädje. Tala. Tala. Långsam. Långsam. Blod. Blod. Bröst. Bröst. Sväng. Sväng. Närvarande. Närvarande. Innan. Innan. Mus. Mus. Hjälp. Hjälp. Flyga. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Bära. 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 Arm. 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 Kall. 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 Nu. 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 Sax. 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 Små. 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 Tå. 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 Hård. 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 Flyga. Flyga. Koka upp. Koka upp. Bära. Bära.
arm, arm, kall, kall, nu, nu, sax, sax. Små. Små. Tå. Tå. Hård. Hård. Läkare. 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 Bära. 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 Låg. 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 Ansikte. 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 Dal. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ringa. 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 Färsk. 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 Studie. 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 Muskel. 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 Läkare. Läkare. Bära. Bära. Låg. Låg. Ansikte. Ansikte. Dal. Dal. Ha kvar. Ha kvar. Ringa. Ringa. Färsk. Färsk. Studie. Studie. Muskel. Muskel. Våt.
Våt. Våt. Våt. Bomba. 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 Skicka. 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 Gym. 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 Volleyball. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Älskling. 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 Par. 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 Sjunga. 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 Trädgård. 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 Våt. Våt. Bomba. Bomba. Skicka. Skicka. Gym. Gym. Volleyboll. Volleyboll. Använda sig av. Använda sig av. Älskling. Älskling. Par. Par. Sjunga. Sjunga. Trädgård. Trädgård. Familj. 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 Steg. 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 Törstig. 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 Kläder. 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 Kläder.
Nötkött. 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 Vita. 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 Göra. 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 Gul. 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 Räv. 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 Frånvarande. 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 Familj. Familj. Steg. Steg. Törstig. Törstig. Kläder. Kläder. Nötkött. Nötkött. Vita. Vita. Göra. Göra. Gul. Gul. Räv. Räv. Frånvarande. Frånvarande. Prata. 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 Vegetabiliska. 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 Hjälte. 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 Väska. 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 Håll. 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 Gå. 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 Fjäril. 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 Resten. Resten. Resten.
Resten. Kontrollera. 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 Mjölk. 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 Prata. Prata. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Hjälte. Hjälte. Väska. Väska. Håll. Håll. Gå. Gå. Fjäril. Fjäril. Resten. Resten. Kontrollera. Kontrollera. Mjölk. Mjölk. Sälja. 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 I. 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 Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Sitta. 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 Höger. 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 Se. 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 Steka. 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 Vakt. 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 Orm. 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 Vild. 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 Sälja. Sälja. I. I. Gifta sig. Gifta sig.
Sitta. Sitta. Höger. Höger. Se. Se. Steka. Steka. Vakt. Vakt. Orm. Orm. Vild. Vild. Borsta. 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 Mormor. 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 Igen. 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 Mor. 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 Bakåt. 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 Bra. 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 Axel. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Sova. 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 Plocka. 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 Borsta. Borsta. Mormor. Mormor. Igen. Igen. Mor. Mor. Bakåt. Bakåt. Bra. Bra. Axel. Axel. Ha sönder. Ha sönder. Sova. Sova. Plocka. Plocka. Lejon.
Lejon. Lejon. Lejon. Måltid. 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 Anteckningsbok. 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 Beröm. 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 Punkt. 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 Mänsklig. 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 Björn. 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 Leva. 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 Kärlek. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Lejon. Lejon. Måltid. Måltid. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Beröm. Beröm. Punkt. Punkt. Mänsklig. Mänsklig. Björn. Björn. Leva. Leva. Kärlek. Kärlek. Stanna kvar. Stanna kvar. Post. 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 Kör. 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 Levande. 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 Lärare. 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 Lärare.
Brorsan. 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 Kust. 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 Flytta. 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 Drake. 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 Mynt. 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 Middag. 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 Post. Post. Kör. Kör. Levande. Levande. Lärare. Lärare. Brorsan. Brorsan. Kust. Kust. Flytta. Flytta. Drake. Drake. Mynt. Mynt. Middag. Middag. Meddelande. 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 Frukost. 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 Ben. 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 Lila. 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 Barberar. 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 Jacka. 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 Tumme. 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 Sätta. Sätta. Sätta.
Sätta. Fotboll. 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 Häst. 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 Meddelande. Meddelande. Frukost. Frukost. Ben. Ben. Lila. Lila. Barberar. Barberar. Jacka. Jacka. Tumme. Tumme. Sätta. Sätta. Fotboll. Fotboll. Häst. Häst. Hacka. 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 Jaga. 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 Skära. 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 Nej. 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 Mat. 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 Brandman. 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 Oroa. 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 Sylt. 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 Get. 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 Lim. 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 Hacka. Hacka. Jaga. Jaga. Skära. Skära.
Nej. Nej. Mat. Mat. Brandman. Brandman. Oroa. Oroa. Sylt. Sylt. Get. Get. Lim. Lim. Dansa. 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 Vatten. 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 Sjuksköterska. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Suddgummi. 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 Fylla. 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 Sur. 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 Ut. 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 Träffa. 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 Hoppas. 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 Dansa. Dansa. Vatten. Vatten. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Känna till. Känna till. Suddgummi. Suddgummi. Fylla. Fylla. Sur. Sur. Ut. Ut. Träffa. Träffa. Hoppas. Hoppas. Hungrig.
Hungrig. Hungrig. Hungrig. Hål. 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 Avsluta. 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 Döda. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tallrik. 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 Så. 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 Rena. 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 Söt. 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 Förmögenhet. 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 Hungrig. Hungrig. Hål. Hål. Avsluta. Avsluta. Döda. Döda. Tycka om. Tycka om. Tallrik. Tallrik. Så. Så. Rena. Rena. Söt. Söt. Förmögenhet. Förmögenhet. Rök. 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 Skrika. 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 Dra. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av.
Bröd. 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 Dröm. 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 Ris. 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 Samla. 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 Tjock. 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 Schema. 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 Rök. Rök. Skrika. Skrika. Dra. Dra. Njut av. Njut av. Bröd. Bröd. Dröm. Dröm. Ris. Ris. Samla. Samla. Tjock. Tjock. Schema. Schema. Ner. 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 Räkna. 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 Förlåt. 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 Chef. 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 Examen. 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 Sjuk. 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 Stå. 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 Vänta. Vänta. Vänta.
Vänta. Bro. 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 Dörr. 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 Ner. Ner. Räkna. Räkna. Förlåt. Förlåt. Chef. Chef. Examen. Examen. Sjuk. Sjuk. Stå. Stå. Vänta. Vänta. Bro. Bro. Dörr. Dörr. Moster. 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 Väder. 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 Säga. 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 Skratt. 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 Dålig. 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 Penna. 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 Hund. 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 B. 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 Efter. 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 Baseball. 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 Moster. Moster. Väder. Väder. Säga. Säga.
Skratt. Skratt. Dålig. Dålig. Penna. Penna. Hund. Hund. B. B. Efter. Efter. Baseball. Baseball. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Lätt. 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 Tand. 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 Blåsigt. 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 Varm. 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 Katt. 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 Lång. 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 Billig. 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 Resa. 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 Vilja. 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 Kolla på. Kolla på. Lätt. Lätt. Tand. Tand. Blåsigt. Blåsigt. Varm. Varm. Katt. Katt. Lång. Lång. Billig. Billig. Resa. Resa. Vilja. Vilja. Ljuv.
Ljuv. Ljuv. Ljuv. Ful. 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 Ön. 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 Sköldpadda. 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 Öga. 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 Rösta. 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 Tillsammans. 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 Fisk. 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 Slips. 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 Ljuv. Ljuv. Ful. Ful. Ön. Ön. Sköldpadda. Sköldpadda. Öga. Öga. Rösta. Rösta. Tillsammans. Tillsammans. Fisk. Fisk. Slips. Slips. Golv. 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 Behöver. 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 Hög. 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 Blåsa. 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 Blåsa.
Polis. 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 Gris. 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 Springa. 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 Betala. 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 Jobb. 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 Förstå. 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 Golv. Golv. Behöver. Behöver. Hög. Hög. Blåsa. Blåsa. Polis. Polis. Gris. Gris. Springa. Springa. Betala. Betala. Jobb. Jobb. Förstå. Förstå. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Ha. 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 Molning. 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 Falla. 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 Go. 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 Måla. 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 Knä. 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 Seger. Seger. Seger.
Seger. Stol. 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 Hemlighet. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Ha. Ha. Molning. Molning. Falla. Falla. Gå. Gå. Måla. Måla. Knä. Knä. Seger. Seger. Stol. Stol. Hemlighet. Hemlighet. Skriva. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Inbjudan. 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 Kort. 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 Följ. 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 Klar. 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 Runt. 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 Kropp. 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 Mycket. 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 Kök. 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 Skriva. Skriva. Ha på sig. Ha på sig. Inbjudan. Inbjudan.
Kort. Kort. Följ. Följ. Klar. Klar. Runt. Runt. Kropp. Kropp. Mycket. Mycket. Kök. Kök. Läsa. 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 Dö. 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 Gruta. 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 Tryck. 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 Myra. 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 Svag. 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 Äpple. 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 Snabb. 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 Läsa. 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 Låna. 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 Läsa. Läsa. Dö. Dö. Gruta. Gruta. Tryck. Tryck. Myra. Myra. Svag. Svag. Äpple. Äpple. Snabb. Snabb. Läsa. Läsa. Låna. Låna. Häftigt.
Häftigt. Häftigt. Häftigt. Grön. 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 Färg. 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 Fot. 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 Djur. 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 Bild. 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 Gaffel. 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 Skal. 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 Blomma. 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 Gammal. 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 Häftigt. Häftigt. Grön. Grön. Färg. Färg. Fot. Fot. Djur. Djur. Bild. Bild. Gaffel. Gaffel. Skal. Skal. Blomma. Blomma. Gammal. Gammal.